Hej P, jag vill bara säga att god jul på er. Jag vill bara skicka en liten god julhälsning. Men om ni undrar vad det som är låter i bakgrunden, det är min moster, min morbror, min mamma och min morfar. Som är vakna fortfarande, mina två kusiner och deras flickvänner. Har gått och lagt sig nu för att de var trötta. Och en liten anledning, men det håller jag för mig själv. Men jag hoppas att ni mår bra. Jag vill bara säga god jul. Och nästa video blir det att när jag kommer hem. Den 27 kommer jag visa alla vad jag fick i julklapp. Och jag är ju faktiskt nöjd med mina julklappar i år faktiskt. Jag fick redan nästan allt det jag önskar mig, tror jag. Nu börjar bli lite torr så jag måste gå och lägga mig. Jag är ganska trött. Det är ju snart 12. Och jag ska sätta på läppsyra också för annars kommer jag bli torr. Så jag hoppas att ni mår bra allihopa. Så ses vi den 27. Och gilla den här videon och prenumerera. Så ses vi den 27.